Ja, då står vi här med två finska matchhjältar. Vi börjar med dig, Sauli. Berätta om ditt mål. Ja, det var första målet jag också. Det var långinkast och vi har tränat ganska mycket det. Och det här funkar ganska bra förra året och i år också. Så ett mål per säsong till mig. Du sa att du var sugen nu på att spela forward, men då måste du göra mer än ett mål per säsong, va? Ja, men jag försvarar just nu, så vi får se nästa år. And enter Eero Markkanen, Eero the hero. I've seen that goal before. Yeah. Me too. That was further away, but that's also a good goal, I would say so. What did Rika tell you before entering the field? More about defending. You know, like, close down number 12. That was mostly what he told. What did you see when you were watching the first part of the match from the bench? They had a lot of the ball, but they couldn't really go anywhere. So they were a little... can't find the word. Sauli, not efficient. Sauli, now AIK har kvalificerat sig för Europa. Vad känner du för det? Ja, det är jätteviktigt vad säsongen att göra det, men vi tappade några poäng i början av säsongen, så det räckte inte till godhet i år, men Europa är jätteviktigt alltid, så ja. Last question, which goal was the most beautiful today? Mine. Yeah, you see, long ingast, så det är mitt goal. Okay, thank you guys. Tack så mycket.